träffa några nya engelska kompisar här? English. English, please. British. Visst är de sköna? De är jätteroliga. Is that come straight out? Ha? Right up in the YouTube. You sign. What's your name? Jack. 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 Christopher. And this is Christopher. And this is Headshot. Det är vårt egna lilla smeknamn, ni kanske förstår varför. You did it. You're the one. Oh, no, I didn't actually. These two girls are going far. These girls are going far. YouTubers. Woo! I am on, I'm under pressure now, stop it. I don't perform under pressure, alright? Oh, I know. You're being a dick. Hello YouTube! Like 18 million followers there! What are these two Swedish girls? These two girls, they love it. Best fucking good. Swedish duo ever. Good voices. Sexy bits. Sexy bits, these two. From England. Se vad trevliga engelsmän kan vara. Tror ni inte va? What does that mean? I love you. Älskar dig. Äta. Äta mat. Jag sand i era face. Åh gud vad gott. Ordentlig jävla mat. Nu är vi på en svensk typ bar, sportbar. Och Sverige spelar ju idag mot Tyskland. För 1-1 som matchen tar slut och blir galna. Beställt in vad då Malin? Paella. Eller vad det heter. Det är Spaniens nationalrätt. Så vi tänkte vi måste ju smaka den när vi är här. Det är typ ris och skaldjur och allt möjligt. Konstigt i någon liten bok. Så det är ju så här, man måste ju alltid smaka på sånt. Det är något gott. Ja. Vi har legat på stranden hela dagen. Jag vill inte göra röd Malin. Vi har precis beställt Pepsi också. Det är första gången vi har beställt dricka på hela resan. Det är bara lite vatten. Bara vatten. Och någon drink. Ja. Ikväll. Ikväll med vitlöksbröd. Ikväll är det våran sista kväll. Kan man säga. Eller det är imorgon med. Men då måste vi gå och lägga oss jättetidigt. För då åker vi liksom så här 5 på morgonen. Så ikväll ska vi ut och träffa våra kompisar. Och äta på något ställe som hade någon buffé som vi hoppas att de har sushi där. Ja, vi har världens cravings efter sushi. Ja. Gud vad gott. Nu är det fan dags. Men de har så mycket bilder på så här skaldjur och sånt överallt. Så man blir så här, ge mig nu, tack. Ah, nej, vi väntar, inväntar köket. Det kanske kommer nu. Nu kommer det. När man pratar om trollen.
Thank you, gracias. Ja, det ser riktigt kryddigt ut. Alltså det är verkligen både kyckling och kött och musslor, räkor. Eller så är det så, men sen ligger det så här havskräft och kör över hela och så här öppnade, eller stängt, muslimskap. Det här var väl kanske någon billigare hak, vi sitter ändå i stranden liksom. Det är ingen fin restaurang. Men ni ser, musslor, det är typ kyckling, det är typ kött, det är räkor. Det var ingen nu. Det var inget speciellt, men det var jag ville gå och äta. Det smakar så mycket skaldjur, det är jättegivet. Och jag älskar skaldjur. Hej! Nu ska vi ner och käka här, tänkte vi. Till den här buffén vi snackade om förut, som vi hoppas är bra. Mm. Vi har inte tyckt maten har varit någon höjdare någonstans typ. Förutom pasta carbonara första kvällen och Subway. Ja, alltså den där paella maten var inte så jätte. Vi hittade bläckfiskar i den sen. Såna här mini bläckfiskar. Och ingen av oss är speciellt förtjusta i det, så vi tappar matlusten lite grann. Så nu om vi tar buffé så lär det finnas någonting vi tycker om. Vi vill ha sushi. Ja, annars finns det verkligen inte bra tycker jag faktiskt att vi går och kollar efter något sushi-hak. Fan gott. Fanns det något där nere? Vid stranden. Så, vi ska käka och sen får vi se vad vi hittar på. Vi skulle handla lite upp till lägenheten tills imorgon. Ja. Hotellrummet, ingen lägenhet. The hotel room. Och sen så ska vi väl förbi grabbarna en sista kväll. Yay! Innan hemgång. Nej, det är det där förut. Vi kan ju egentligen gå ut imorgon med en stund. Så vi måste gå upp klockan 16:30 på natten. Så vi kommer nog bara gå dit och säga bye bye, we're going now. Och sen går han och sova. Men vi käkar nu och så hörs vi efter maten. Gör det. Eller vi ses vid maten. Vi måste ju filma vårt vackra kök. Matvlogg i Spanien. Den är inte bra. Så vi ses. Hej. Hejdå. Ja. Nu gör vi. Det vart en liten buffé. Tror du smakar gott, Elin? Jag hoppas det, ja. Det finns i alla fall mycket att välja på, så något lär man gillar. Nu tog vi så typ en bit av allt för att gå hem till en gång. Men det fanns inte sushi. Nej, det blir nog bra. Smaklig måltid. Tack snälla du. Skål på det. Skål på det. Hej, hur mår ni i hela Sverige? Vi har fett rull här alltså. Hello. Sista dagen eller kvällen är det nu. Vi åker ju som sagt 16:45 från hotellet på morgonen, så vi måste gå upp vid 16:45. Nu är klockan så mycket som 20:16. Vi har precis typ packat klart. Så vi ska gå och se om det rårar på klubben och säga hej då. Sen ska vi dra och käka lite middag innan det är dags att sova. Yes! Vi är faktiskt trötta idag. Ja, det blir skönt att lägga sig tidigt. Men vi funderar på att kanske käka lite sushi, vi har inte gjort det än. Nu är det cravings på hög nivå. Ja, faktiskt. Jag tänkte käka det till lunch förut, men de hade bara det på kvällarna. Vi får se när det blir kanske sushi. Vi vloggade inte vår pasta carbonara förut, va? Nej. Det var den vårt första kvällen, den var riktigt bra. Inte bra mat i Spanien överlag. Men på det stället är det bra pasta carbonara i alla fall. Alltså, den gången jag blivit väldigt mätt och tyckte att det var faktiskt hyfsat. Det var typ vi åt buffén igår. Och sen alltså, carbonara första kvällen. Den som vi åt idag också. Mm. Och Subway. Det är typ de grejerna som var bra. Inte ens donken är gott här. Här har vi varit och köpa lite grön idag. Ja, jag köpte en fin klänning till min kusindotter. Vi får se om den hänger här, ska ni se. En av de där rosa. Någon av de rosa. En ljusrosa. Det blir nog hon glad av. Ja. Det fanns jättemycket fina klänning. Man blir helt så här.
Det var konstigt att imorgon är man i Sverige vid den här tiden. En helt annan värme, en helt annan känsla. Men nu lägger vi ner här. Nu lägger vi på. Ha det bra, hej. Vi ses på restaurangen. Ja. Puss. Nu har vi redan förstört och börjat äta. Nu fick inte se fint det var, som vanligt. Så hungrig jag säger. Det är som en båt. Jag är så himla dålig på att äta det, så jag får trycka ihop. Ja, det var det jag tänkte få på film. Kalla den teknik. Men de är lätta ju. Det ska ta dem svåra. Det går ju inte. Hallå. Här är vi mitt i packkaoset. Packish, packish. Vi har ätit och det var så gott. Ja, det här var det mest prisvärda som vi kom hit, tror jag. Det blev både tapas och sushi. Så jättegott. Nu är vi mätta och belåtna. Ja, verkligen. Och vi har sagt hej då till alla, eller de vi hittar. Så vi ska packa klart lite och så ska vi gå och lägga oss. Kanske bara klippa på den här vloggen. Vi får se om vi orkar. Men vi ska försöka vara starka och vlogga imorgon bitti också. På hemvägen. Jättekul. Men orkar vi inte det så kan vi i alla fall säga att det var en jättebra resa. Det var det skitkul. Alla som åker på en partyresa åkte till Magaluf i alla fall. Alla har varit så jäkla snälla. Ja, skithärliga människor. Så vi är så nöjda. Nu ska det få bli lite skönt att komma hem. Man är lite förkyld också sådär, så man är så här extra, kanske lite hemlängtan därför nu. Jag längtar efter min säng. Ja, de här. Alltså jag ska visa, jag kan ju inte sova upp där bara. Jag ska visa, de här, jag sover ju typ utan kuddar. Mina kuddar hemma är så smala. Ja, men alltså, Den är stor. Jag kan inte sova på de här. Så kuddarna längtar hem till. Och mat. Täcket. Svensk mat. Alltså det här täcket, alltså vi fattar ju inte. Vi trodde det här var underdelen som man ligger på. Alltså madrass, vad heter det? Men det är ju typ det. Madrassunderlägg eller vad heter det? Madrass. Underlägg. Sängskydd, säng av, ja, något heter det. Men vi ska försöka vlogga lite imorgon. Så vi ses då. Då kommer vi vara så trötta att vi ska gå upp klockan 4 i natt. Ja, jalla, nu går vi och sover. Godnatt, ses godnatt. Snart. Hallå. God morgon. God morgon. Mitt i natten. Nu är vi på flygplatsen och ska åka hem. Jag är trött. Jag är trött, jag med. Vi gick upp i 4 så förstörde. Det är jättesvårt att hitta på den här flygplatsen. Ja, det står ABCD överallt. Så alla är samma, alla åker till samma land. Alla åker på sånt plan. Vi borde kolla här igen. Jag lämnar bara väskor i alla fall, så nu ska vi försöka hitta till gaten. Antingen D8 eller C38. Där ska du se. Du måste ha C, du måste ha C. Vår taxichaufför körde som fan dåre. Ja, det tog hälften av tiden som skulle ta och åka hit. Skit fort. Vi var rädda att han skulle kidnappa oss. Ja, det känns inte. Och så kollar vi på GPSen, för vi tittar ju hela tiden som vi för bort oss och inte åker fel. Sitter vi med GPSen och tittar, så hade jag så sitter jag först och bara, ja men det är åt rätt håll så här. Så typ, ja men, så här, ja men 24 minuter eller någonting. Sen tog jag upp den efter 7 minuter. Och så bara 38, jag bara nej, vi åker åt fel håll. Alltså jag fick en klump i magen. Men den buggar bara GPSen. Oj. Jag skjutsar ner med armarna. Man kommer så fort framåt. Man går så fort. Jag har ingen aning om att klocka här. Inte jag heller. Men vi går till gaten så... Alltså jag har lagt för öronen innan jag går till tiden. Det känns ju inte så bra alls.